Vi lyssnar till julens evangelium som det är skrivet av evangelisten Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa det till dem: var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt den han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sade herdarna till varandra: låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts där. Herre, vi ber för dig för det folk som vandrar i mörker, för det fångna och förföljda, det brödlösa och hemlösa, det bombhotade och lemlästare, de som är sjuka till kropp och själ, de ensamma och bortglömda. Giv bröd och fred, giv rättvisa och frihet i världen. Giv alla som arbetar för en mänsklig framtid. De som fattar avgörande beslut. De som bygger broar och hus. Den som ger bröd, död jord, levande och fruktbar. De som vårdar och botar. De som forskar och undervisar.
Ge bröd och fred, rättvisa och frihet. Genom din kyrka, den välsignade. Ge oss, om du vill så benåd oss. Ge oss alla ditt ord. Genom din kyrka, den välsignade. Som ett dagligt bröd, som en påtaglig verklighet, en kraft som tvingar till handling, till kärlek, ett ljus på väg från krubban till korset. Genom dödsskuggans dag till vårt eviga hem hos dig. Amen. Allt är fri, kär. Allesammans.